Har du någonsin stött på ett uttryck som gjort dig något så pissförbannad på grund av hur töntigt det är? Du kanske tycker att några av de här uttrycken som jag tar upp här är jobbiga. Eftersom det är nämligen 11 stycken. Just det, 11 och inte 10. För jag kom på så himla många att jag tänkte att det måste utöka listan. Ja, nu börjar vi. Först nummer 11. Ja, nu kör vi igång. Först nummer 11. Längst ner på listan. Ja. Vad folk oftast glömmer är att vi faktiskt lever i Sverige och inte i USA. Så du undrar mig, varför inte bara säga herregud? Det låter mycket bättre än att bara säga oh my god. För det låter det som om man är någon oseriös amerikansk fjortisig. Alltså, ta det här exemplet. Hörde att Jonas har dött? Oh my god, alltså, det är så himla sorgligt! Det låter mycket bättre att säga så här. Herregud, vad sorgligt. Usch, jag kan inte fatta att han dog, alltså. Ja, ni förstår vilken stor skillnad det gör. Alltså det här tycker jag är ett rätt störande uttryck, men anledningen till att det är ganska långt ner på listan är för att det beror på vilket sammanhang det är i. Och det är någon som typ träffar mig första gången och råkar typ säga helvete eller något sånt. Kanske när du säger åh, ursäkta språket, för den personen känner inte mig riktigt. Men om det är däremot någon som har typ känt mig hur många år som helst och vet hur de är, att jag svär mycket och sånt där, då låter det bara helt autokonstigt att säga ursäkta språket. Jag bara använder fler svordom för varje år, känns som så att det säger ursäkta språk till mig har det absolut ingen effekt. Jag typ tänker bara, ja du svår. Det var väl att du skrek på mig som huvudsaken, men att du svår, vad bryr jag mig om det? Okej, det är tydligen ganska kontroversiellt att hata det ordet, men jag kan inte bara hjälpa det. Det bara låter så dumt. För det första så bara tänka på det engelska ordet för höna. Och för det andra så låter det mig bara mer som ett ord för hemmafrodit. Men nu kommer den allvarliga delen. Folk tror att det här är steg framåt för feminismen. Men då har man förbisett alla misshandlade kvinnor, våldtagna kvinnor, olika arbetsvillkor. Alltså dessa är saker man börjar fundera på i första hand när man ska lösa det. Att bara införa ordet hen gör absolut ingen skillnad. Det är bara ett nytt töntigt ord i ordlistan. Joll är ett ord som har kommit på de kristna föreningarna. Och är ett annat uttryck för att man vill komma till himlen. Nej, så kan det inte vara. Problemet är att folk slänger ut det här ordet alldeles för ofta. Till exempel, jag tror jag såg en YouTube-kommentar någon gång som typ löd så här. Börja gör inte mina läxor, jollo. Ska du kasta dig runt ditt liv på att göra en massa onödiga saker bara för att du lever bara en gång? Jag menar, om du bara lever en gång, då vill du väl se till att få ordning på ditt liv istället för att hålla på till exempel bränna ner skolor eller snatta massa saker bara för att men man måste göra det någon gång i livet. Bara för att man har möjlighet att göra det någon gång i livet så betyder det inte att man borde göra rätt. Det är som jag typ skulle gå ut i követ just nu och bara mörda min syster. Master Mattias, vad i helsike? Det ligger massa blodpölar på golvet. Massa, jag bara mördat min syster. Va? Varför gjorde du det för? Jollo, du vet. Och glöm dessutom inte, detta är era dumskallar. James Bond har bevisat att man lever två gånger. You actually live twice, you motherfucker! Swag. Det verkar som det är ett uttryck som för att beskriva hur bögig man är. Så det har blivit en bra sak. Alltså antihomofobiskt. Problemet är att det är inte just det är. Utan det handlar om hur cool man är. Alltså typ till exempel om man har på sig någon viss slags kläder och sånt så har man swag. Jag ser så cool och bögig ut. Varför att man inte vill vara homofobisk ska man inte hålla på att värdera bögar högre än heteros. Alltså man ska inte värderar någon sexualitet högre uttaget. Båda ska värderas lika. Alltså, jag blir så himla trött på den dumma ungdomsuttrycken. Det används till allt möjligt. Typ när någon frågar så här. Alltså, kommer du på festen idag eller? Nej, tyvärr jag bangar. Jag hyrde en hora hem till mitt hus. För, ja, det är mycket med party än ditt jäkla party. Eller att man bangar i sig massor av chokladmuffins. Men det enda jag tänker på är sex. Jag knullade i med chokladmuffins. Det låter inte rätt. Kan man typ bara säga om man ser mumsa i med massor av chokladmuffins. Då kan man inte associera det med något som är helt out of context. Såvida inte man är matfetischist då. Fast det vore ju bara sjukt äckligt. Alltså lol. Det måste vara ett av de mest själlösa uttrycken i världen. Bara för att man säger lol så betyder det inte alltid att man tycker någonting är roligt. När någon skriver på lol på video kan lika gärna betyda lol vad dumt det här är. Så himla basiligt. Alltså lol. Visserligen betyder det ibland att man tycker att någonting är roligt. Men det är omöjligt att veta för man kan lika gärna mena det på det sarkastiska sättet. Ibland använder man det när man inte skrattar åt någonting. Till exempel så frågade jag en gång på min förra skola en gång varför han sa lol. För det fanns absolut ingen anledning. Och då sa han bara, jag vet inte. Ah! Jäkla efterbliven värld du lever i. Så himla många efterblivna ord. Att säga K är mycket värre än okej.
För det första är det helt onödigt, för då pratar man bara med en bokstav. Och för det andra låter det så fruktansvärt tyket. Alltså man kan till exempel, om man håller på att prata med en viktig sak, så svarar personen bara K. För då låter det som att bara suttit vid sin telefon i alla tiden och bara inte lyssnat på ett enda ord. Hör du vad jag säger? Det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt för ditt liv. Ja, nu spelar Pac-Man här, men yeah, K. Det här kan man typ säga är ett annat ord. Ursäkta för att det svär så grovt. Men istället så håller man på att jämföra det med språk, som att franska är mycket finare än alla andra språk. Det är helt enkelt i varenda land har sina svordomar. Och nästan alla har lika grova sådana. Jag menar, sacre bleu låter kanske inte lika grovt som din dumma fitta. Men alltså seriöst. Så håll käften med ett jäkla, ursäkta mig franska. Oj, vad lustigt det där lät. Typ som att jag avbryter med benen och bara sa ursäkta mig franska. Nej. Gör jag bann mig inte alltså. Nu har vi det. Nummer ett. Att vara nummer ett på den här listan är visserligen en bra sak, men ja. Det är roligt att även om det här är nummer ett så är det här ordet inte så svårt att förklara varför det är så störande. För att det är en jäkla onödig felstavning. Alltså det betyder egentligen oh my god. Fast istället säger man oh my god. Typ som man har jäkla tandställningen i munnen eller är särskoleelev. Seriöst, prata riktigt svenska. Ah, det var allt för denna gången. Okej, är ni beredda? Kastera glasögon mot skärmen. 1, 2, 3, nu.